Ja, god kväll på er alla som har kommit hit. Jag hälsar er hjärtligt välkomna till den här kvällen. Då vi ska fira av 2017 och in 2018. Vi har ju då knappt 6 timmar på oss innan det är dags att gå in i ett nytt. Alldeles oskrivet 2018. Vi vet inte riktigt hur det blir. Vi hoppas att det blir ett bra år. Och vi ska börja inleda den här kvällen med att Lisa Tilling sjunger Auld Lang Syne. Och sen efter det så sjunger Lisa tillsammans med Olle Hilleberg The Prayer. Så jag ber Lisa att du kommer fram. Varsågod. Och på pianot så har vi Mats Gripenblad. When shadows fill your day.
Fantastisk sång, eller hur? Oh. Nu är vi uppvärmda, så nu kan vi dela ut en liten present till den förstfödde år 2017. Och jag ber familjen Rodman att komma upp här. Och det är Erik, pappa Erik med Harry. Och sen är det Astrid och Elvira och mamma Karin. Trevligt att ni är här av den anledningen att er son är den först födde detta år. Vi har någon liten present här bakom. Och det är en spegel där det står då först född i Söderköping. Den andra i första 2017, Harry Rodman. Och då vill jag överlämna den. Sen kommer det också bli en liten plakett på den där ljusskulpturen. Varsågod. Är det du som ska ta den? Vi ger den till mamma. Och sen... Och sen är det ju så att syskon måste ju ha någonting också, tänker jag. Så då delar vi ut den här. En spegel är inte så mycket att leka med. Hoppas att ni får ett riktigt gott nytt år. Ja. Vi fortsätter i programmet och då är det dags för Lisa Tilling igen som ska sjunga Jag såg. Och därefter så blir det tal av Mats Gripenblad. Och Mats, han är chef över fritid, kultur och turism. En mycket musikalisk chef, måste jag säga. Efter det så blir det eldshow här framme. Så varsågod Lisa och börja så får vi se var vi hamnar. Det vet man aldrig. Bara skicka med några ord så här till det nya året som kan vara värt att tänka på. Sin tid, allting sin stund.
sin. Gott nytt år. Kära nyårsfirare. Vi närmar oss slutet på 2017. Och vi kan alla göra ett bokslut kring de händelser vi haft i våra liv under året. När vi tänker tillbaka så delar vi många upplevelser och händelser som skett i vår närhet och omvärld tillsammans. Men vi har också personliga händelser som format var och ens 2017. För en del av oss har det kanske varit ett år med positiva och spännande saker där vi ser tillbaka på året med glädje. För en del av oss har det kanske varit ett år där motgång och problem inneburit ett år som man kanske gärna vill lägga bakom sig. Inför ett nytt år kan vi alla känna på olika sätt. Några av oss ser med förtjusning framåt det vi inte vet, det vi ska få uppleva och det nya som kommer. Men det kan också finnas andra av oss som kan känna oro, hopplöshet och kanske förtvivlan. Med respekt för alla känslor om det som ska komma så har vi ändå en möjlighet att vara med och påverka hur framtiden kan bli. Vi har alla våra val att göra kring hur vi förhåller oss till saker som sker och mot varandra. Våra val påverkar vår framtid och hur vi har det tillsammans. Alla vi som arbetar, bor och lever här i Söderköpings kommun är med och påverkar bilden av Söderköping varje dag. Alla bidrar vi till hur vi själva, men också andra, upplever Söderköping just genom de olika val vi gör. Det är tillsammans som vi skapar en stark och livskraftig kommun. En plats där vi skapar det goda livet och där man kan känna livsglädje. En plats som är attraktiv, framåt, hållbar och nära. Det är ett lagspel som kan bli en oerhörd kraft. Och jag tror det var förbundskaptenen för damlandslaget i fotboll, Pia Sundhage, som sa något i stil med att hon försökte få sina spelare att tänka: hur kan jag göra min lagkamrat lite bättre? Något som jag säkert själv hade behövt höra under min tonårstid i Östra Ryds IF när vi förlorade mot Österviking med 27-1. Nyckeln till framgång, oavsett om det gäller sport, yrkeslivet med jobbarkompisarna eller relationer, handlar kanske om hur vi strävar efter att göra varandra lite bättre. Att ha den inställningen och det perspektivet på livet tillsammans med respekt för varandra tycker jag är en fin devis som vi också kan använda i det vardagliga livet. Att se varandra och visa omsorg om varandra. Om några timmar framåt så hälsar vi varandra ett gott nytt år. En hälsning som innehåller tre ord i en kort mening och som kännetecknar en förhoppning och en önskan om en bra framtid. Det som är det stora i dessa tre ord är att oavsett hur vi tänker om framtiden så önskar vi det bästa för någon annan. Vi vänder oss bort från oss själva och riktar fokus på det vi har omkring oss. Hur gör man då varandra lite bättre? Ja, kanske just dessa tre ord i gott nytt år beskriver det på ett bra sätt. Gott, att vi alla kan vara med och göra skillnad genom att sträva efter att göra det goda. Både för oss själva men också för varandra. Nytt, att vi vågar tänka nytt och utmana invanda mönster samtidigt som vi kan bevara det som är bra. När vi ser det nya kan vi också förbättra det som kanske inte fungerar så bra. År som handlar om tid, att ta vara på den tid vi har och hur vi förvaltar den på bästa sätt. Att vara närvarande, leva i nuet för sina medmänniskor. En konst som inte är helt lätt i det brus som vi har omkring oss idag. Någon klok person har sagt att ju mer vi vet om historien, desto mer kan vi säga om framtiden. Vi behöver vår historia för att förstå vilka vi är. Och för att vi ska kunna förstå vår nutid, men också skapa vår framtid. Ibland behöver vi alla stanna upp
i livet och ägna en stund åt att reflektera. Och jag tänker att vi ofta gör det i samband med våra traditioner och högtider, som då blir en hållplats på livets väg innan vi jagar vidare. Idag så är vi på hållplatsen nyår, där vi tänker tillbaka på det som har varit och samtidigt på det som ska komma. Kära nyårsfirare, ingen av oss vet egentligen något om morgondagen. Men jag tror att vi alla kan vara med och skapa den genom att sträva efter det goda, våga möta det nya och genom att ta vara på den tid vi har. Och ett bra sätt att börja på är ju genom att fira ett nytt år här tillsammans och önska varandra gott nytt år. För dig som ser med glädje och nyfikenhet på framtiden och 2018 vill jag dela din glädje och nyfikenhet. För dig som kanske känner oro inför framtiden och 2018 vill jag önska mod och kraft att möta det nya året. Och kom ihåg, det är tillsammans som vi skapar ett starkt, välkomnande och inkluderande Söderköping. Ett Söderköping där vi gör varandra lite bättre varje dag. Jag vill önska er alla ett riktigt gott nytt år. Och det var Antti, Surinala och Sara Karlberg som framförde det här. Helt fantastiskt. Jag måste säga att jag är lite nervös, men det gick ju jättebra. Fantastisk show. Och det är ingen av oss här som kan göra om det, det kan jag lova. Nu återstår inte så mycket mera. Naturligtvis så ska vi ha en slutkläm, och det är ju naturligtvis Olle Hilleberg som ska sjunga Stad i ljus. Men innan det så vill jag tacka er för att ni kom hit ikväll och gjorde den här stunden väldigt trevlig. Och jag vill tacka alla som har medverkat här i afton. Och till sist så får jag önska er ett väldigt gott och nytt år. Ha det bra! Min resa var mot solen, långt
bortom alla slutna rum, där allting är oändligt och alla gränser har för evigt suddats ut. Jag ville se mirakler och höra ord som föder liv. Styrka som bara växer när jag anat mitt motiv. Stadig ljus i ett land utan namn. Ge mig got it.